ge dem morot. Ja. Nej. Ja. Jag pratade in till henne och sa det att jag sa att vi måste ju ha sadel och rida i, sa jag då, för att annars får vi rida barbacka. Så svarade hon mig och sa, ja, sa hon, att det är väl så dags för er att rida barbacka, sa hon då. Hej pojkar, är ni godissugna? Ska ni se om hon hämtar någon morot eller någon knäckebröd? Hä? Prassel, prassel. Är det något nytt ni har lärt om nu, eller? Jag skiter normalt idag. Ja.